Lite försenat. Om någon har tid att passa. Välkomna. Jag tänkte vi börjar med att köra fler Ultraboxen ikväll. Hoppas vi på ett bonuspack här i också. Ser inte så ut. Där har vi 6 stycken och 6 stycken. Tyvärr inget bonuspack i den. Men det kan vara bra grejer ändå. Vi börjar med en träff till Colorado. Ultra goldmedaljen på Jean-Sébastien Giguère. Och decoys. 3 base. Här för sent blev det. Too late, it's too late. Oj, här kommer något häftigt. Såg jag. Den kan jag nog behöva hjälp med. Men jag tror att det är Anaheim. Rätta mig om jag har fel. Sami Vatanen. National Heroes. Någon form av flag patch. Snygg var den i alla fall. Och sen 3 basekort. Om någon orkar kolla upp det så får ni gärna kika på, för det behöver vara Anaheim. Ser ut till och med som man har en Anaheim-tröja på sig. Här har vi... Oh, nice! En Platinum-medaljen. Daniel Sedin till Vancouver. Numrerad till 99. Gött att träffa svenskar. 3 base. En till svensk. Detroit. Daniel Alfredsson, Ultra Gold-medaljen. Det är ju det lite roligare att få de här lite små träffarna i alla fall. Att det är våra landsmän. En Buckets. Till Anaheim Ducks. Ryan Getzlaff. Men jag blir snygga i alla fall. Decoy. Base. Base. Och base. Här har vi en goldmedaljen till LA Kings, Slava Voinov. Och basekort. Vad har vi här då? En till goldmedaljen. Dallas Stars den här gången. Jack Campbell. Man trycker i goldmedaljen, ser de här.
Jag har aldrig sett någon som samlar på guldmedaljer. Här har vi en redemption. Ska se om jag kan kolla upp vem detta är. Nummer 8. Det är så här, checklist. Är Rookie Redemptions nummer 8. Det ska vara 8, va? Jag kommer kontrollera den såklart, men det ska vara 8, va? Och Curtis Lazar. Curtis Lazar. Och då kollar jag på Break Ninja, så inte Becket. Becket är ju tydligen inte helt 100%, känns det som. Här har vi en guldmedalj. Maple Leafs. Colton Orr. Colton Orr. Decoy och två basekort. Goldmedaljen igen, och det är Maple Leafs faktiskt. Greg McKegg. Greg McKegg. Toronto. Och tre base. Kom igen Ultra, ge oss något fint. Där har vi Toronto igen. Dion Phaneuf. Gongshou Grinders. Kan någon skriva och be han starta om? Det är bara han som har det, Fredrik som har det problemet. Skitkonstigt. En guldmedaljen till Oilers. Jordan Eberle. Decoy och tre base. Här är någon die cut. Det är en buckets igen. Sharks. Joe Pavelski. De är jävligt snygga faktiskt. Och tre base. Här har vi något snyggt rött, ser jag. Ja, just det. Red Light Views. Det är mellan Rangers och Montreal. Får vi köra en random mellan de två? Decoy och grundkort. Nice. Red Wings. Mrazek. Goldmedaljen. Goldmedaljen till Red Wings.
Ducks. Ducks har fått många spännande träffar i alla fall. Road to the Championship. Cogliano. Division Finals. Vissa av dem är ju värda mängder. Och jag vet inte hur man kollar upp vilken. Vilka som är det, men... RTC, AD, AC. Om någon orkar kolla upp det. Jag har sett vissa Crosby-kort på dem som säljer för mängder och vissa som går för en dollar. Jag vet inte om det är helt olika beroende på vilket datum och sånt det står. Nashville. Nashville, goldmedaljen på Mike Fisher. Decoy och base. Så har vi sista paketet. Och där har vi... Ja, snyggt. Två samma. Sharks. Det är en till platinum-medaljen. På Mark Edward Vlasic. Så, nu ska vi göra random. Jag kommer om 10 sekunder. Och då hade vi, då stod det mellan Rangers och Montreal. Då ska vi se om vi kan få er att se detta bra här då. Vi zoomar lite. Ska vi se om vi gör så här. Där ser ni va? Trycker vi en gång. Och så trycker vi två gånger. Och så trycker vi tre gånger. Det kortet vann Rangers. Rangers vann alltså random på det kortet. Då ska jag bara lägga in sleeve och skriva Rangers på den. Så jag inte missar. Rangers. Grattis till vem som nu hade dem. Vinnaren i den boxen får väl ses som Anaheim tycker jag. Då ger vi oss på number 2. Så det inte var några byten snabbt här. Så jag inte får bli halshuggen sen här. Så kör vi. Nej. Inga byten. Mer än de som jag redan har bekräftat så såklart. Den här är för jädra rolig att öppna alltså.
la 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 la. Mycket skräp skickar de med i alla fall. Vi fortsätter. Base, base, base. Och ett bak- och framkort till Chicago. Ska vi se vad vi börjar med. Nice. Rookie-autograf. Ryan Stanton. Var nog Fredriks. Om jag inte har fel. Fick han en autograf i alla fall. Och base. Han hade Chicago nästan säker på. Han skrev väl det där. Chicago. Ja, fick han en autograf. Blir han gläder. Och ett tunt paket. Vi börjar med en prism parallell till Flyers. Vincent LeCavalier. Prism parallell. Och det var allt i det paketet. Ja, jag får gratulera dig istället. De är jävligt snygga selektkorten alltså. En häftig box att öppna. Här hade vi ett Cornerstone Store. Nej, Freezers. Carolina. Cam Ward. Också snyggt. Decoy. Flyers rookie Matthew Conan. Och ett basekort. Carolina ska få en träff till. Och det verkar vara på Jared Stahl. Ja, en likadan, tror jag. Rookie-autograf. 399. Och base. Sitter alla och kollar fotbollen, eller? Oj. Har vi en till träff? Måste vara en autograf också då? Nej, det var det inte. Dock var det en träff till Winnipeg Jets. Zach Redmond. Onumrerad, men det är en sån orange variant. Och en prism parallell till Vancouver. Alexander Burrows. Och base. Calgary Flames rookie Carter Banks. Och bara base. Det var ett tråkigt paket. Och här har vi bak och fram igen.
Ottawa Senators, Corey Connacher, nummer 1 till 99, så det borde vara en jersey också. Hej. Ja, ah, okej, okay, det är Prism-parallellen. Prism-parallell på autografen. Rookie-autograf. Och base. Kan inte skriva till honom och göra honom glad. Han sitter och skriver med sig själv. Är min Prism-parallell till Ducks Anaheim. Saku Koivu. Och base. Och de är det snygga också. Boston Bruins. Double strike. På Patrice Bergeron. Decoy. Och sen hade vi en till rookie. Flyers. Jason Akesson. Hur man uttalar det. Och base. Träffar du många kort eller? Mr. Riverdales. Så, här har vi ett tjockt kort. Jag misstänker att det här, i och med att det har varit tre ganska mediokra spelare, så borde det vara något lite roligare. Ja, ah, nice. Carl Soderberg. Till Boston. Ja, oh, snyggt. Där har vi den. Gött att träffa en svensk där då. Den är ju nice. Boston Bruins. Oj, vad är detta? Jean Beliveau. Jag har ingen aning vad detta är. Ja, ah, det är de, jo då. De är ju skjutsniga. Onumrerad. Men det är ju en träff till Montreal Canadiens. Sen har vi en Prism parallell. Sharks, Dan Boyle. Och base. Och då har vi sista paketet i Select som ger oss okej, okay. Där Nashville Daniel Bong rookie och base. Verkar fortfarande inte som artifacts är fylld. Så vi får köra på med våra nysläpp tror jag. Det är väldigt spännande faktiskt. Ingen aning vad man kan få här i. Kolla den om i natt, men... inte mycket jag såg. Jag såg att det kom väldigt mycket Connor McDavid. Fast det var typ samma kort i varje box på honom. Underligt. Då har vi så mycket som 5, 10, 12 paket. Precis som det ska vara. Hoppas vi på något
häftigt här nu. Ska vi se. För er som inte har sett hur de ser ut. Så ser basekorten ut. Ganska likt... det är väl ganska likt Ultra-korten egentligen. En liten annan bakgrund. Såklart. Det är inte exakt samma, men... ganska tråkiga base. Vi börjar med en träff till Toronto. Flare Showcase på James Van Riemsdyk. Ja. Så ser de ut. Skinande. Det verkar inte vara någon numrering, utan istället Row 1, Seat 21. Jag vet inte vad poängen är med det. Decoy och två base. En Metal Universe Hurricanes på Noah Hannifin. Decoy och två base. Och här har vi något speciellt, tror jag, som är tre basekort. Eller fyra. Åh, nice. Träffar ju rätt spelare i alla fall. Flare Showcase Jersey på Jonathan Taves. Läckert. Taves och både Taves och Kane är alltid bra att träffa. Någonting som vi... Redemption, säger jag. Redemption. Här har vi en... ska vi se... Hot Prospects Auto Patch. Kanske inte syns, men det är på Connor Brickley. Det är väl Florida, va? Ska vi se. Brickley. Jag är nästan säker på att det är det, men bäst att kolla upp. Florida Panthers. Stämmer. Nummer till 499. Så det är väl en vanlig variant. Hoppas du får en jävligt snygg patch i alla fall på det. På kortet. Vem nu som fick den. Här har vi McDavid. Det här kan vara ett bra kort. Nummer 1 till 499. Skybox Premium. Prospects på Connor McDavid. Det kan vara ett bra kort. Jag är inte helt hundra än. Men fäst ut på han säljer ju bra. Nowadays. Nu blir det, ska vi se, nummer 9 av 499 var det. Här har vi lite skadade kort, tyvärr. Har fått sin smäll, men träffen har klarat sig. Tur. Två skadade basekort och en... Där är du. Hurricanes. Keegan Lowe. Keegan Lowe. Numrerat till 299. Hot Prospects autograf. Till... det var Hurricanes, var det.
Robbie Fabri. Vanlig flare metal. Det är väl någon rookie tror jag. St. Louis Blues. Winnipeg, säger jag direkt. Rookie. Winnipeg, numrerad till 699. Nicolas Petain. Jag misstänker att detta är de vanliga rookie-korten från Ultra. Eller från... Jaha, okej. Okay. Den Ultra-rookie har vi där. Från en annan serie. Alltså en fler Ultra-rookie. Från Nicolas Petain. Daniel Sprong. Metal till Pittsburgh. Pittsburgh Penguins alltså. Och två base. Ryan Johansson. Flare Showcase. Onumrerad. Decoy och två base. Vi Montreal, Jakob Delaros. Flare Showcase rookie. Även den verkar vara onumrerad. Base. Och så har vi sista paketet. Där i haver vi Dallas, en röd flare metal, nummer 1 till 150, Mattias Janmark. Typiskt upper deck, alltså. Största träffen, redemption. Men. Ska vi se om artefakts är full än. Nu har Johnny skrivit här. Kom igen då. Ja. Då kan vi fortsätta. Johnny tog sista i artefakts. Snyggt. Kan vi öppna den direkt? Artifacts. Jag gillar faktiskt att öppna artifacts. I alla fall för de pengarna så är det en rolig box. Tack för att du hjälpte att skriva, Marcus. Vi börjar med en redemption. Och en etta. Den är spännande. Artifacts, ska vi se vem nummer 1 är. Mm.
Nice. Tampa Bay. Jonathan Drouin. Den går alltså till Tampa Bay. Det är en rookie redemption alltså, så att den är jävligt bra. Frågan är om den har gått ut. Det har den inte. Alltså vad underbart. Så då är det någon som får ett jävligt bra kort där, kan jag säga. Nu får någon annan ta... Oh, gött. Ottawa. Erik Karlsson. Ruby. Nummer 1 till 599. Decoy och base. Islanders, en vanlig rookie, Scott Mayfield. Den kändes tjock, tycker jag. Men det var en... Jo då, det var något här i, ska vi se. Wow. Det är en Canada. Så här kommer vi få göra någon spännande random sen här. För detta är Ryan Getzlaff, Shea Weber, Rick Nash, Patrice Bergeron, Mike Richards och Martin Broder. Så vi får kolla vilka de, eller vart de spelade förra året. Lägger den där. Decoy och base. Den är vacker faktiskt, tycker jag. Till redemption. Carolina. Nummer 156. Och det är på Victor Rask. Victor Rask, så det är en svensk. Trevligt. Jag har inte haft ett enda... Ja, på de lite enklare korten så har det i alla fall varit svenska. Det är ju roligt. Där har vi en... Boston. Brad Marchand. Tvåfärgad. Gul, vit. Frozen Artifacts. Decoy Base. Snyggt. Det är en... Det är gold. Nummer 1 till 25. Pittsburgh, Paul Coffey. Den är nice. Den har en, bara så du vet, den är Tomlis, har en pytteliten skada i hörnet. Här uppe. Ingenting som jag hade stört mig på, men bara så ni inte tror att det är jag som har skadat den. När den kommer fram. Oj, Hasek. Trevligt. Ottawa Senators får en Dominik Hasek, nummer 999. Decoy och två base. En rookie, röd parallell, Ruby. Till Dallas på Patrick Nemeth. Nummer 499. Decoy och två base. Så har vi sista paketet. Brukar inte alltid vara en patch i de här.
Jo då. Jag tänkte väl det. I sista paketet tog vi den. Åh jävlar. Herregud. Ja, den här vill jag ha. Är Tobias här? Sjukt snygg. Ja men tjena. Kolla den på Bäckström då. Wow. Den var sjukt snygg. Den räddar ju upp Mike Greens infärgade patch i alla fall. Stort grattis till den. Vi nollade väl igår, så att det är alltid så. Till slut får man någonting. Nu ska vi se då hur vi gör. Om ni vill hjälpa mig så går det lite fortare. Kan ni kolla upp lag, vart de spelade förra under 2014-15? Det är väl ganska lätt i och för sig. Getzlaf är ju Anaheim. Vill ni kolla upp Mike Richards? Är det Kings eller? Ska vi se, då börjar vi med Anaheim. Shea Weber är väl Nashville. Alltså jag måste kolla upp det så att det inte blir fel. Då blir det problem. Nashville, ja. Nash skriver jag. Och sen har vi Rick Nash. Passande nog efter det. Rebel Rangers. Antar jag. Jep. En ny R. Bergeron kan väl bara vara Boston. Han har väl inte spelat någon annanstans. Nej. Boston. Boston. Och Mike Richards. LA va? 14-15 Los Angeles, ja. LA. Och Broder spelade han ens. Det är Nashville då. I 14-15 så spelar han i St. Louis Blues. Spelar han ju i. Kolla. Nej. Han var faktiskt inte där 2014-15. Så Blues, det var det sjukaste jag var med om. Men så är livet. Ja, det hade jag tur. Men väldigt underligt. Ska vi se, så ni ser här bara. Vi gör så. Då ser ni här. Ganska enkelt va? Anaheim, Nashville, Rangers, Boston, LA och Blues N. Bluesen. Jag antar att ni förstår. Vi trycker en gång. Där har vi efter en gång. Trycker igen. Där har vi två gånger. Och lycka till. Den går till Patrice Bergeron. Och Blue Boston Bruins.